vi ska lägga till sidnumrering till det här textdokumentet. Första sidan ska bli utan sidnumrering, medan andra sidan ska få sidnumrering som börjar med 1. Innan vi börjar ska vi slå på osynliga tecken, eller visa alla. Och här ser vi att rad- eller styckebyten visas med sådana här tecken. Det första vi gör med den här sidnumreringen är att vi ska dela upp det här dokumentet i sektioner. Det är först efter det som vi kan ge första sektionen eller första avsnittet en sorts modell, medan den andra delen får en annan form. Vi väljer sista raden i den första delen. Vi går till sidlayout och väljer brytningar. Infoga en avsnittsbrytning och börja det nya avsnittet på nästa sida. Och då ser vi att vi får avsnittsbrytning här. Då kan vi dubbelklicka på sidfot eller sidhuvud. Och då vi gör det så markeras sidfot och sidhuvud på samtliga sidor. Och det här fungerar så att skriver vi in till exempel titel här i sidhuvudavsnittet, så kommer samma titel på alla sidor. Samma sak gäller ju sidnumrering, men det här ska vi då alltså ändra på. Här ser vi avsnitt 1 slutar. Här är avsnitt 2. Och här står samma som föregående. Så vi går till sidfot på avsnitt 2, alltså den här andra sidan. Klickar här. Och vi ska ha bort samma som föregående. Alltså nu är vi på det andra bladet, alltså den nya avsnittet där sidnumreringen ska börja från början. Jag alltså klickar här och jag ska ta bort markeringen länka till föregående. Och nu är det inte längre länkat som föregående. Nu behandlas avsnitt 2 på ett annat sätt än avsnitt 1. Och nu kan jag infoga sidnumrering och jag lägger det nederst på sidan. Nu ser vi att avsnitt 1 har ingen sidnumrering. Avsnitt 2 har sidnumrering. Men den börjar från nummer 2. Så vi högerklickar. Vi väljer formatera sidnummer. Och välja börja med 1. Så går vi till sista sidan och jag har bestämt mig att sista sidan ska bli liggande. Så jag klickar igen på sista stycke. Jag går till sidlayout. Väljer brytningar, avsnittsbrytning och går in på den sista sidan, väljer orientering och liggande. Och nu är resten av dokumentet stående och den här sista sidan blir liggande. Och här ser vi att sidnumreringen har igen börjat från 1. Och vi kanske vill helt ta bort det här. Så avsnitt 3, vi länkar inte till föregående och så raderar vi sidnumreringen.